Klockan är 17:30. Ekonyheter. I USA har den tilltänkte handelsministern Judd Gregg meddelat att han drar sig ur nomineringen eftersom han inte kommer överens med president Barack Obama om den ekonomiska politiken. Gregg är den andra handelsministerkandidaten. Är du uppe? Hur var festen? Ja, det var okej. Mycket folk. Inte värst många man kände. Men var det roligt? Inte speciellt. Men det var rätt sent ändå. Varför är du uppe? Kunde inte sova. Varför inte? Jag är sjuk. Är allt okej? Du verkar lite skum. Tom ringde igår, han sökte dig. Han sa att du var på fest. Okej, vad ville han? Var du det? Vadå? På fest. Det har jag ju redan sagt. Vad ville Tom? Han ville prata med dig, han sa att det var viktigt. Han sa att du skulle ringa honom så fort du kunde. Han hade försökt nå dig på mobilen, men han sa att du inte hade svarat. Han lät upprörd. Okej, okay. Ja, jag ringer honom senare. Jag måste sova. Varför ringer Tom hit mitt i natten och vill prata med dig? Hur ska jag veta det? Jag trodde att du kanske visste. Han lät upprörd. Du sa det. Jag går och lägger mig nu. Han sa att han lämnat sin fru. Så? Han sa att jag skulle säga till dig att han lämnat sin fru. Han försökte få tag i dig. I natt. Ja, okej. Okay. Du sa det. Hur var festen? Jag har ju redan sagt att den sög. Vad är det med dig? Varför kommer du hem nu? Jag promenerade ett tag efter festen. Var rätt full. Behövde få lite luft. Det var minusgrader i natt. Kanske det var. Vad spelar det för roll? Vart gick du? Men shit, jag vet inte. Jag var full som fan efter festen. Jag bara gick. Tom sa att du skulle ringa honom. Jag vet. Jag får göra det sen. Vem är Tom? En kille på jobbet, bara känner honom knappt. Han verkade känna dig. Har ni knullat? Vilka då? Du och Tom. Men är du sjuk i huvudet? Var har du fått det Han ifrån? Han sa det. Tom? Sa Tom att vi... Knullat? Det är ju helt sjukt. Har ni det? Men nu får du väl för fan lägga av. Jag känner ju knappt killen. Var var festen någonstans? På Berns. Det är bara 10 minuter bort. Ja, och... Vart gick du? När då? På promenad. Du sa att du gick på promenad. Jag kommer inte ihåg. Jag var rätt full. Du ser inte full ut. Jag vill ha sagt. Jag tror att Tom lämnar sin fru för att vara med dig. Men du är inte sann. Jag tror att du drog från festen för att träffa Tom. Det här är inte sant. Ska du lämna mig också? Va? Ska du lämna mig så att du och Tom kan vara bögar tillsammans? Men sluta! Du är det, eller hur? Jag är vadå? Bög. Vad håller du på med? Du har ju verkligen inte fattat någonting. Inte det? Ingenting. Vad är det som är så kul? Jag vill verkligen inte berätta det här för dig. Nu är allt åt helvete. För att du är bög. Jag är inte bög! Vad fan ringer i så fall någon jävla Tom hit mitt i natten och talar om att du har knullat med honom och att han ska lämna sin fru? För att jag har knullat med hans fru, inte med honom. Va? Vi såg första gången för några månader sedan på en after work. Tom var skitfull och störig. Elena var ledsen och jag tröstade henne. Sluta. Vi satte Tom i en taxi, körde hem honom och hon följde mig hit. Hit? Ja, du var i Köpenhamn med jobbet, ingen skulle få veta. Jag vill inte höra mer. Hon följde med hit och vi knullade hela natten. Sluta! I alla rum, överallt. Sluta! Överallt! Ska du inte säga något? Du var ju så jävla taggad för någon minut sedan, men säg något då. Jag var hos min läkare igår. Va? Vad bra. Inget speciellt, jag kände mig lite skum. Är du sjuk? Nej.
Men jag är gravid.